Claro. Nej, det här, det var bakifrån. Ja. Det kan jag nästan... Eller vet du fan, det var ju så... Doing? Do you lost something? Do you lost something? Are you looking for? Ah, där. Yes, men jag vet inte om det. Han springer rakt in i vinterbärsfällan. Uff, där är en liten gillig jävel på blå. Han har MK14 eller fan det. Uff, det där är nära. Det är så nära så att jag inte kan kolla upp och se vart flyern är. Och där, oj, de är jättenära. De är extremt nära. Jag ser dem här. Jag har en sån clear shot i hans huvud nu, men jag vet fan om det är värt. Men minst två. Ja, de är fortfarande kvar här.
Oj, nu kommer deras dropp där. Okej, nu ska vi se, nu behöver vi röra oss på oss. Grejen att de kan ju... De kommer nog komma mot oss. Japp, det gör de. Still. Ja, vi är körda. Ja, vänta, spring efter. I don't shoot. Spring efter bara, fast långt ifrån, håll distans. Oh fuck, nej, de stannar här. Okej, okay, fram till trädet här, fram till trädet. Dit måste vi ta oss, och då... Åh nej, nu hamnar de i... Åh, han är så helt ensam där, han har lagt sig. Knockad. De pushar. Va? Fan, en svinlåg.